Bra. Nej, men då så. Den här, vilket tittar vi på först, Mats? Ska vi titta på examinationsuppgiften före övningen? Kan det vara bra, kanske? Det kanske kan vara bra. För den här i den här examinationsuppgiften, då är vi i 026an och då är vi på examinationsuppgift A2, den första programmeringsuppgiften i den kursen. Och den heter The Gathering Web Scraper. Och vi har kanske inte berört direkt vad en webbskrapa är. Vi kan ha nämnt det i något sammanhang, men jag tror inte vi har riktigt tittat vidare på det. Det här är ju, eller har jag, alltså saken är den att det snurrar i mitt huvud. Jag kan ha pratat om det här tidigare, men har jag det får ni förlåta mig. Men en webbskrapa är kort och gott, så hamnar vi som utvecklare ofta i situationer där den som där det finns data som vi har behov av, men där det här datat inte finns strukturerat på ett vettigt sätt för andra utvecklare att ta del av. Det kan helt enkelt, i vissa extrema fall så kan det röra sig om att någon har släppt en Excel-fil med telefonnummer som ligger, som man behöver ha tagit telefonnumren. Ja, men då kan man ju kanske ladda ner den här Excel-filen och sammanställa den ganska så enkelt. I vissa fall kanske det rör sig om telefonnummer som ligger på en webbsida, men det finns inget annat sätt att ladda ner det här med JSON eller XML eller något strukturerat format. I de fallen så ska man veta att det går liksom alltid, alltså att om någon publicerar någonting på webben så går det alltid att få tag i den datan på något sätt. Och det kan ju vara lättare i vissa fall och svårare i andra fall, lite beroende på hur den här webbsajten är uppbyggd. Men det man gör i praktiken, det är att man låtsas att vara en webbläsare. En webbskapare är egentligen inget annat än en webbläsare. Alltså vi hämtar ner innehållet i form av HTML, men istället för att visa upp det för en användare så hämtar vi ner det till exempel ett Node-program och låter det här Node-programmet gå igenom texten och hitta mönster där i. Och det är det vi ska titta lite på den här övningen då. Det finns ju lite olika tekniker man kan nyttja där givetvis. Ja, det är ju rätt så intressant där, kan jag tycka. Men alltså, sen samtidigt så har betydelsen av webbskrapen minskat med åren här. Jag tänker lite osökt tillbaka till, ja, jag kommer inte ihåg prisjakt och ja. Ja, men alltså hur det såg ut förr då. Vi hade någon student här som sedermera blev doktor, som sedermera blev rådgivare åt regering och på EU och sånt där. Men det är ju en annan historia. Men det som han hur som helst gjorde, det var att han satte sig ner och började skrapa tv-program. För på den här tiden fanns inga sådana bra tjänster, utan då fick man besöka varje kanals webbplats och skrapa fram programmen och där. Och till slut så var det som så att han ringde upp de här och pratade med varje enskild kanal och sa, kan ni fixa till er webbplats så att det är lite lättare att skrapa informationen där så jag kan sammanställa allting och sådär. Nu för tiden så tror jag ingen ringer upp de olika kanalerna, utan istället så används säkert de API-erna som kanalerna tillhandahåller, där vi kan få data så att säga rent och utan en massa HTML som stökar ner det. Senare så utvecklar den här personen andra typer av applikationer, men det är en helt annan. Ja, men det ligger i samma linje, och det var ju egentligen föregångarna kan man väl säga, innan vi hade de här Price Runner och Prisjakt och den typen av applikationer. Ja, jag sitter och funderar, den var ju jättestor på 90-talet, slutet på 90-talet, om man skulle köpa datorkomponenter, om det är någon som kommer ihåg vad den hette. Jag har glömt det. Men ja. Det var ju en dator som stod på ett av kontoren på jobbet och skötte allt det där. Sen brann väl den upp, om jag inte minns fel. Och då lades hela projektet ner. Men, och samma sak, vi har haft studenter som har jobbat på de här prisjämförelsesajterna och jobbat med just att skriva den här typen av webbskapor. För det var väldigt vanligt, och det är inte så många år sedan som man behövde gå in och göra skapor som skapade prisinformation på e-handelssajter helt enkelt, för att hålla de här prisuppdateringarna eller prisjämförelsesajterna uppdaterade. Nu är det säkert också en bransch där det har svängt om helt och hållet, för nu ligger det nästan i en webbshops intresse att tillhandahålla ett tydligt API så att de här prisjämförelsesajterna faktiskt kan ta del av informationen. Men vem är det som säger att det inte finns väldigt många business opportunities ute som
dra nytta av, alltså där det finns data på webbsidan, det finns inga API ännu, och då måste man ju börja någonstans, och då kan ju skrapa vara ett första steg. Sen finns det, och jag tror, jag för mig att John har väl pratat om detta kanske i någon föreläsning, eller jag har pratat om det, eller någon har pratat om det i någon föreläsning, att det finns vissa etiska aspekter kring det här man måste fundera på. Får jag skapa den här datan? Är det okej? Okay? Vad är det för typ av data? Är det personuppgifter? Så får jag sammanställa det i ett register hur som helst vad gäller med GDPR? Det finns väldigt många sådana aspekter att också ta in i det här givetvis. Jag ska stänga min dörr, så nu lämnar jag över till dig, Mats. Ja. Okej då. Men det är det som den här examinationsuppgiften, i alla fall The Gathering Web Scraper, handlar om. Det är att skrapa lite information, och det enda som man ska skicka in till den här applikationen, det är egentligen okej, start-URL-en så att säga. Sen utifrån den då så ska man skrapa fram all den information som behövs för att man i slutändan ska kunna sammanställa lite data och presentera det här. Och det som man ska sammanställa här helt enkelt då, det är ju det som står i texten här. Men vi struntar i det, utan vi hoppar lite kvickt ner till egentligen outputen här och det som ska skrivas ut här, och då ska det komma ut förslag på vilken dag, vilken film, när filmen börjar och mellan vilka tider ett bord ska bokas. Och all den här informationen ska man alltså ta och skrapa fram genom att besöka lite olika webbplatser. Och vi visade nog den här uppgiften förra fredagen, va? Ja, ja, precis, så att ni har sett den här. Vi klickade runt gränssnittet, ja, så att precis. Säga. Så nu kan vi fokusera mer på koddelen av det här då. Ja. Precis, och här är det väl viktigt att vi har en utskrift som faktiskt följer den här mallen också. Alltså, det är ju synnerligen viktigt där, för vi kommer ju att skriva någon pipeline som testar det här såklart. Och då, det är förhoppningen i alla fall. Ja, och då är det verkligen sådär att man får inte glömma den sista punkten och sådär, för då kommer det liksom inte att stämma överens. Så att det är noga att ni tittar och jämför liksom, så att ni skriver det. Ja, vi får väl se, Johan. Jag har väl funderat på lite reguljära uttryck. Ja. Det är en lätt grej att göra, det är inte speciellt svårt. Det är nästan lättare att göra det rätt, för att då kan man bara kopiera den texten som står i exemplet, så är det färdigt. Ja. Och precis, och det här handlar ju helt enkelt om att vi då i Node behöver göra, vi behöver på något sätt göra en fetch eller något liknande, eller göra ett HTTP-anrop mot den första URL:en. Analysera den första URL:en, den ser ju ut så här för en vanlig användare. Ju. Ja. Men det, hur ser det här ut då när vi tar och hämtar in den och så att säga skrapar in den från, jo, det är precis det som vi ser här då, liksom det är ju det som skickas över till webbläsaren. Men det som vi är intresserade av här, det är ju de här tre länkarna. Så de tre länkarna måste man ju på något sätt snoka reda på i bland all den här HTML som finns här. Och det här är ju en applikation i den typen som vi brukar kalla att det här är chefens dotter som har skrivit ihop, eller så för den delen, som har skrivit ihop den här applikationen. Och kanske inte har haft meriter i form av att man har, att webbutveckling har varit den starka sidan. Och tittar vi på den här så kanske vi ser det att det kommer att vara lite hejsan-svejsan-kod i det här. Och det är ju inte ovanligt att man hittar det. Ska vi berätta hur den bästa hejsan-svejsan-koden, hur den har skapats? Ja, det får du göra. Då är det bara liksom att skriva normal, bra HTML. Sen drar man in det där i Word och sen så plockar vi ut det från Word. Ja, och så ser det ut som skit. Ja. Så det, men det kommer fortfarande vara fungerande HTML. Ja, det kan ni nog träffa på i den här applikationen också, eventuellt. Ja, du menar, men alltså det går ut på då i alla fall hur som helst. Där, det är ju att skrapa fram de här sakerna. Just på den här sidan så att säga. Det gäller ju att hitta de här då. Bland all den här texten. Och egentligen när du säger så nu, om man ser den här koden framför sig, så kan man ju ganska snabbt fundera på, är inte det egentligen samma problem som om vi behöver sätta en CSS på de här länkarna, eller vi behöver välja ut de här länkarna i domen med JavaScript? Det känns som det är samma typ av problem egentligen. Det här beror lite på vad vi väljer för något verktyg när vi ska säga analysera texten som vi har hämtat ifrån en webbplats. Väljer vi ett bra verktyg, då kanske vi kan använda sånt som vi redan kan, så att säga. Det vill säga kanske hur man kan använda CSS
heter det regler selektorer. I det här sammanhanget, ja, selektorer, för att få fram saker och ting. För då kan man ju snabbt leta reda på, det är alltid en LD-tagg och sen därefter så är det en A-tagg som vi börjar med där. Så då kan man börja leta efter den kombinationen med hjälp av en selektor. Och då är det rätt så snart gjort, istället för att man börjar liksom bearbeta texten på egen hand här. Då är man nog lite, lägger man lite skrynkligt till. Mm. Men hur gör man de där sakerna? Jo, gör den här Promising Web Scraper så får ni en idé om hur det skulle kunna göras. Mm. Det är inte liksom det enda sättet att göra det på som visas i den övningsuppgiften. Man kan använda många olika verktyg här. I det här fallet så har jag valt i lösningen att välja ett verktyg som gör att man har användning av gamla kunskaper beträffande CSS-selektorer. Ja. Ska vi göra som så då att vi kanske tittar på The Promising Web Scraper, och då får ju ni som nu inte har gjort den här övningsuppgiften får ni ju välja om ni vill pausa här och först göra övningsuppgiften då innan vi tittar på lösningen. Det får ni ju, det är ju helt upp till er själva så att säga hur ni väljer att göra det. Men vi tittar på lösningen helt enkelt på den här. Uppdraget i det här fallet, det handlar om att ni får tillgång till en JSON-fil med URL-er. Finns i datakatalogen där väl. Och heter links.json. Och er uppgift är att ni ska gå igenom de här URL-erna som finns här i. Och för varje sån här URL, gå in på den här sidan, leta efter länkar och samla dem. Nej. Nej, skulle man inte det? Nej. Är jag helt fel på det? Ja. Så, läs igenom readme-filen, Johan. Ja, men jag har inte hunnit. Då får du förklara. Jag tyckte då får jag förklara. Jag trodde jag briefade, jag tyckte jag sa så här till dig innan, sa jag inte det? Då förstod inte jag vad du sa. Nej. Okay, ja, det går ut på här hur som helst. Nu ska vi se, det blir lite svårt att läsa det där. Så, nu blir det lite lättare. Vi använder oss av NPN Start för att kicka igång vår applikation. Det är inga konstigheter med det. Nej. Vi skickar med ett gäng argument här också. Det första argumentet är till själva JSON-filen som innehåller de eventuellt några länkar. Sen därefter så de som följer, som är separerade bara med ett mellanslag, det är de URL:er vi ska besöka för att skrapa länkarna. Okay. Är det som så att inte links.json existerar, då ska man ta och skapa en sådan fil och sen så ska man skriva ner de länkarna som man har skrapat fram. Just det, så de länkar som vi hittar i sin tur på de länkarna du har skrivit som argument här, det är de länkarna vi ska spara ner. Ska den lägga till om det redan finns eller ska den alltid skriva över? Den lägger till. Mm. Så man kan den här ska fyllas på, ja. Så att man kan liksom spara undan alla länkar på något sätt som finns. Så när man börjar den här, nu har jag ju den här som solution, vi ska ta och byta det här till mastern här. För då ser det ju ut så som det gör för er när ni påbörjar den här uppgiften. Då ser ni att då finns det ju ingen fil här i datakatalogen. Så tanken är ju då att okej, då skrapar vi ju de här länkarna då, och sen så är det ju till den här filen som de ska skrivas ner. Då är jag med. Då hoppas jag alla andra är med också. Så brukar det vara, jag med, så brukar de flesta andra hänga på också. Så det är nog inte. Men då så. Var börjar vi? Det här får man ju lite kod, va? Man får lite template-kod, man får någon package.json, vi får, får så här. Men om minns jag rätt att på den här Gathering Web Scraper, där är det tomt, va? Ja, det enda man får där från början, det är alltså själva readme-filen. Sen är det ingenting mer. Och då är det ju superviktigt att man såklart lägger dit en package.json och sätter upp den på det viset som den måste vara uppsatt, så att säga, enligt de specifikationerna som finns då, som det ska finnas scripts då som definierar hur vi startar igång applikationen. Det är ju jätteviktigt för att när vi ska testa den här automatiskt, så att säga, då måste det finnas en NPN start som vi kan använda oss av.
Och det är ju det viktiga. Det viktiga är ju inte att man har en app.js som ligger i source-katalogen eller någonting. Det viktiga är att när man kör npm start så startar den rätt fil. Mm. Sen kan ni välja och lägga det där hur ni vill. Men se alltid till att de här skripten stämmer. För det är det som är för det här kan ju skilja sig väldigt mycket åt ifrån utvecklare till utvecklare. Liksom, var någonstans lägger jag app.js? Heter den ens app.js? Men det som alltid är gemensamt för alla Node-applikationer skulle jag vilja påstå, det är att man drar igång dem eller man kan dra igång dem med npm start. Mm. Och vi har ju försökt vara konsekventa, det kan vi väl tipsa om nu då, om ni inte har förstått det hittills, att när vi skriver Node-applikationer nu som är tänkt att köra på en server, då använder vi app.js som startpunkt. Men när vi skriver applikationer som är tänkt att exekveras i webbläsaren, då är det index.js som vi använder som startpunkt, bara för att kunna skilja på det här med klient och server lite tydligare. Så som sagt, en package.json måste man ju alltid se till att den finns där. Det som vi hittar här då, bland annat då, det är ju de beroenden som den här applikationen, lösningen har då, som FSExtra, vad det nu är för någonting, vad JSDOM är, vad NodeFetch är, vad Validator är för någonting. Och det är ju en del av den här övningsuppgiften faktiskt, att ta reda på lite runt omkring, vad är det här och vad är det för någonting som de erbjuder. Måste man använda de här? Nej, man kan ju hitta något som man tycker passar en själv bättre såklart. Mm. Men för att slippa liksom att man ska ha, vad ska jag använda för några moduler till det här då? Ja, då är ju risken, tror jag, liksom att man sätter sig ner och kodar någonting som någon annan redan har gjort på ett väldigt bra sätt. Så som FSExtra här till exempel, det finns en modul i Node som heter FS som har att göra med filhantering att göra. Alltså skriva till filer, läsa från filer och så vidare. Problemet med den här, som jag ser på det i alla fall, det är att den inte är promissifierad som man kallar det. Utan att då är vi tvungna att använda oss av den här gamla hedliga sättet att skriva saker och ting. Så därför är det rätt så vanligt då, eller var vanligt i alla fall, att man som utvecklare, man satte sig och göra med en gång egentligen, det var att man promissifierar alla de här nodanropen som man var tvungen att göra. Men nu finns ju FSExtra som gör det där. Plus att de har lagt till lite extra saker som att till exempel läsa JSON-filer. Och det gör att det här, i README så står det ju att man kan behöva promissifiera vissa API, men det gäller då inte egentligen om man använder FSExtra, utan det var ju tanken om man använder FS då. Ja. Mm. Och JSDOM, den kanske ni kan lista ut bara efter namnet vad den gör. Ja, det verkar ju som att det har någonting med domen att göra, att på något sätt jobba med JavaScript mot ett domliknande. Mm. Alltså vi har ju ingen dom i Node, eftersom domen är ju någonting som webbläsaren genererar upp, så i Node finns det ju ingen dom. Den där kanske konstruerar någon form av dom för oss, eller på något sätt. Och så NodeFetch, där kanske man också kan lista ut vad den gör. Ja, Fetch är också ett API vi känner igen från webbläsaren där det finns inbyggt, men då misstänker jag att Fetch inte finns inbyggt i Node då, eftersom det står så. Nej, det fanns inte inbyggt i alla fall. Nej. Jag har inte kollat på den absolut senaste, 15.4. Jag menar, saker och ting händer ju. Ja. Och sen så har vi någonting som heter Validator. Validera någonting, precis. Det är framförallt validera någonting. För går man in och tittar på det här paketet så kommer man att upptäcka att wow, vad grejer man kan validera med hjälp av det här. Det är, liksom, det är inte bara e-postadresser, det är inte bara URL, det är fantastiskt mycket mer som man kan validera med hjälp av det här. Och det är skönt att slippa skriva reguljära uttryck för allt. Då är det bättre att de som verkligen tycker det är kul underhåller det här paketet, så kan jag använda det. Så det här är ju alltså, det är egentligen det som jag vill säga med det här då, även om det inte står så uttryckligen, det är att det kan vara idé liksom att leta runt bland paket faktiskt. Och kontrollera liksom, är det här allmänt använt liksom, är det miljontals nedladdningar i veckan liksom, det uppdaterades inte i förrgår. Vi hade ju faktiskt någonting sånt här för några veckor sedan faktiskt, där de hade slängt ut publicerat paket då på NPM som var en attack. Mm.
Så de som laddade ner de där paketen, de var lite finurligt namngivna också. Så de påminner om existerande paket, så det var nog några som av misstag råkade få ner de här. Och det är därför som jag säger då att man ska publiceras det igår, så skulle jag dra öronen åt mig. För då har inte liksom systemen hunnit köra igenom där, för det finns massa automatik här som vi går och bevakar att de här paketen inte sprider saker och ting som de inte borde göra. Och det kan man väl säga, om vi ska återknyta till quizet, så det, när jag tittade i alla fall så var det 100% som hade svarat rätt på den frågan angående just det här, så det känns ju tryggt. Eller ja, det kanske inte längre, men det var det när jag kollade, så då tänkte jag, då kollar jag inte igen. Okej, så då har vi fått in våra paket. Gör man det här från början så får man ju också lägga till det här med ESLinten, men det kan man ju nästan bara kopiera, och det är en dev dependency, alltså någonting som bara är tänkt att köras under utvecklingen. Sen får man hålla lite koll på versionen. Tydligen så har det kommit någon ny version här nu då på ESLinten här, och på Validator också för den delen. Men, sen jag löste den här 13.5.2. Men ja, det som händer här är ju att vi får väl gå till app.js och titta lite hur vi hanterar det. Och vi hade lite argument och det ska skrivas till fil och det ska donas här. Vad är det vi, var börjar vi någonstans? Var börjar vi någonstans? Okej, vi har delat upp det här såklart i flera olika moduler. Eftersom vi vill ju separera saker och ting ifrån varandra. Så app.js, den försöker jag alltid hålla så kort och lite information i som möjligt. Så i det här fallet, det enda som den här gör då egentligen, det är ju att den innehåller en metod där main som är asynkron. Det är bara för att jag inuti den här metoden ska kunna använda mig av async såklart. För det kan jag kan ju inte skriva eller använda mig av async än så länge, i alla fall rakt upp och ner inuti en modul här. Nej, det finns ju lite det här med top-level async som ska vara implementerat lite här och där. Jag vet inte hur det funkar just i Node, om man måste kanske ha någon experimentflagga på. Ja. Det här är ett sätt som i alla fall fungerar och har fungerat ett tag. Så att, Så därför så har jag ju sån metod här, och sen sist där då, eftersom den är deklarerad som den är här nu då, så anropar jag helt enkelt bara main rakt upp och ner. Och vad är det för någonting då som händer i main då? Jo, tar hand om det som vi skickat in till applikationen. Det var en speciell. Blev jag lite inspirerad. Ja. Vad sa du? Nej, det kändes som en speciell konstruktion du har där. Men... Nej, det tycker jag inte jag. Nej, men det är ditt fel här. Jag vet inte riktigt. Du hade någon sån här grej som du använde dig av. När jag satt och gjorde den här lösningen, så hade du precis pratat runt omkring det här. Okej. Okay. Tänkte jag, men det var inte alls. Men jag menar, hur som helst så kunde jag, tänkte jag, men då kan jag ju liksom destruera arrayen som process. .argv är, för det är ju en array, eller hur? Och den kan jag ju slå sönder, och det är det som jag gör här till vänster om likhetstilldelningstecknet här då. Det där är ju en array, så därför så har jag på den här sidan en array, och det som jag talar om här med att det första argumentet här, det är jag inte intresserad av. Jag är inte intresserad av det andra argumentet heller som argv innehåller. Därmed är jag intresserad av det tredje argumentet. Och den kommer jag då lagra i variabeln path. Eller konstanten är det, förlåt mig. Och sen därefter så är jag inte intresserad. Jag vet ju inte hur många URL som man skickar med. Är det en, är det två, är det tre, är det fyra? Är det 10 URL som jag skickar med på kommandoraden här? Men de hamnar i alla fall i en konstant som kallas URLs. Som då refererar till en array som innehåller de resterande argumenten. Ja, men det var väl ett snyggt pattern för det. Ska bara se, här har jag min launch.json här nu då, så startar jag väl upp den här applikationen, och sen så kan jag här då skicka med argument. Okej? Okay? Naja, så du har konfigurerat. Så jag har konfigurerat det här liksom, så att jag inte behöver skriva det varje gång eller på något sätt sånt där. Så, tack för att jag gjort det på det här viset i launch.json här nu. Så när jag kommer att köra det här så kommer ju det här vara path. Mm. Och det här kommer ju vara URLs. Ja. Okej? Okay? Ja. Så om vi bara tittar på det här, hur det ser ut, så sätter vi en brytpunkt där det står där. Ja.
Och det vill jag kommentera, det har jag sagt till många kanske på examination och så här, men jag gillar ju det här att vi, alltså argumenten som skickas in till applikationen, vi tar hand om det direkt i app.js. Det gör att det här är så node-specifikt, det är väldigt specifikt knutet till den här exekveringsmiljön. Då gör vi det så tidigt som möjligt, så låter vi andra delar i applikationen vara mer generella här sen. Jag vill inte riktigt likställa det här med det som vi kallar presentationslager, det går webbserver. Men det är snudd på att det är så här, här liksom plockar vi in informationen som vi behöver, som har skickats in till applikationen här nu då, från klienten egentligen här då. Och sen så filtrerar vi ut det som är intressant och sen så skickar vi ner det här till vårt affärslogiklager här egentligen. Som då blir själva application. Men det som har hänt här nu då, hur som helst, det är att argvide, den innehöll ju då, som ni ser, det första argumentet här, det är ju sökvägen till node.exe. Vi skriver ju node för att dra igång en exekveringsbar fil. Och sen så argumentet som vi har därefter, det är ju till app.js. Mm. Men de där två första är ju inte intressanta, det är därför det inleds med två kommatecken här. Däremot så är det ju intressant med nummer tre där, det tredje argumentet. Och det är dit vi vill spara våra länkar vi hittar då. Mm. Ja, precis. Så det är ju path, kallar jag ju den här nu då. Mm. Och sen resterande här nu, argument tre och fyra då, eller fyra och fem snarare, de ligger ju på index tre och fyra. Mm. Det är de länkar vi ska besöka. De finns nu då i en array som heter URLs. Så path innehåller datalinks.json och URLs. Ja, varför det är punkter där, så kan den inte. Då tar vi den där istället. Det innehåller ju de två länkarna som vi ska skrapa. Yes. Sen vad som händer här näst då? Jo, det är ju så att jag vill ju ha sökvägen till den där filen. Mm. Var finns den någonstans då? Precis, för du har ju bara fått den absoluta delen, eller vad säger jag, den relativa delen här. Ja, och då använder jag mig av en inbyggd modul i, eller paketmodul i Node som heter Path. Och i Path så finns det ett antal olika funktioner, varav Resolver en av dem. Och i det här fallet, så det som har skickats in här med Path, så är det en relativ länk i förhållande till där vi befinner oss när vi startar applikationen. Och var befinner vi oss när vi startar applikationen? Jo, det är det som vi får ut med hjälp av process .cwd. Så den ger oss alltså sökvägen till där vi befinner oss när vi startade den här applikationen. Och när vi startar Node-applikationer ska vi alltid starta dem i roten, så att säga, på Node-applikationen. Ja. Och det här är ju för när vi ska skriva ner profil här sen, då behöver vi den sökvägen som det handlar om i det här fallet. Så kanske någon som är bevandrad undrar varför använder man Resolve, varför använder man inte Join? För det finns också Join som man använder sig av när man pusslar ihop sökvägar på det här viset. Skillnaden mellan Resolve och Join, det är ju det att skulle jag här haft en absolut sökväg, C:\, backslash och så vidare, då är det ju den sökvägen som ska gälla. Så det Resolve gör, den pusslar ihop en sökväg tills den blir absolut, okay, från höger till vänster, så att säga. Då struntar den i liksom var någonstans, vilken katalog som det var. Men nu har jag skrivit punkt slash här, så då blir den relativ. Yes. Och då tar den hänsyn till det här. Så data source här, när vi exekverar den där, då kommer vi att få den fysiska sökvägen till den här filen. Då kan man ju se hela den långa raddan med kataloger som jag har runt omkring det här. Okej, då har vi det som vi behöver för att kicka igång. Vi vet att vi ska hämta och läsa upp filer eller gamla
skrapar länkar ifrån och vi vet vilka URL som vi ska skrapa nya länkar ifrån. Oh yes. Och då, precis, nu är det dags att göra jobbet och då vill vi ju inte göra jobbet i app.js för det kommer ju bli en fantastisk stor app.js, utan här vill vi verkligen bara göra den här första initiala filtreringen och sen anropa någon lämplig klass, funktion eller vad det nu är vi vill liksom göra här. Och du väljer att skapa dig en ny instans av en applikationsklass i det här fallet. Ja, och jag har valt att bara kalla den här application, den här klassen, och sen så är den ju rätt så dum så tillvida liksom att den, ja okej, vi skickar med två stycken argument och sen så anropar vi en run och sen så gör den det den ska göra. Det skulle kunna vara en funktion. Vi skulle inte behöva en klass i det fallet om vi inte vill. Nej. Men jag har valt i alla fall att stoppa in det här i en class application här, och förutom det så den här sköter om en hel del små saker egentligen då. Själva skrapandet på det här då, det har jag valt att bryta ut till en link scraper, heter den klassen i mitt fall här då. Kan man tänka sig att den är mer generell då? Ja, tanken är väl att den här kanske jag kan använda i andra sammanhang då. Mm. Medan det så att säga som är affärslogiken i den här applikationen, det är det som vi hittar i application. Mm. Men alltså skrapa en webbsida, det är ju något som är väldigt generellt. Det spelar liksom ingen roll om jag är ute efter länkarna eller om jag är ute efter bilder eller om jag är ute efter alla rubriker eller vad det nu är för någonting. En sida är en sida är en sida ur den aspekten. Mm. Och man skrapar det här precis på samma sätt. Just. Så då kanske man kan fundera lite över på det här med själva skrapandet då. För vad är det? Är det någon hokus pokus här egentligen då? Nej, det som jag har gjort här helt enkelt, det är att... Helt enkelt är det inte, men nästan. Ja, men det är i alla fall skapat en klass med ett link scraper och den innehåller enbart en enda publik metod som heter extract links. Och det som man skickar in här, det är liksom URL:en som vi ska skrapa. Och det vi får tillbaka här sen, det är länkarna som fanns på den här så sidan, som URL:en leder till. Så de här raderna är egentligen hela uppgiften här? Alltså i alla fall en stor del av det? Ja, en stor del. Mm. Själva skrapdelen är det ju så. Och vad är det för någonting som händer här i extract links då? Den allra första satsen som vi gör här, då hämtar vi helt enkelt en webbsida. Och det gör man genom att använda den semiprivata metoden getText här. Och det den gör då, okej, den använder fetch. Ja, har ni kanske gjort tidigare. Och det var ju den här node fetch då som du har importerat då, eftersom precis. Vi inte har fetch tillgänglig. Ja. Så den är tvungen att använda mig av då. Okej, nu är det inte JSON den här gången vi är intresserade av, utan nu är det text. Och för där har vi nästan alltid kört JSON, för att det är nästan alltid varit så att det är JSON-data vi behöver. Men det är samma sak här, då antar jag att text är den verkligen asynkron? Det kanske den inte är, det spelar ingen roll i det här fallet om den är det eller inte förvisso, för att vi har ändå en asynkron funktion så den kommer returnera ett promise oavsett och vänta in den här fetchen, så att det spelar faktiskt ingen roll om den är asynkron eller inte. Men det tror jag att den är. Jag är tämligen övertygad för mig, till och med att jag tittar på det, men kan jag missminna mig. Hur som helst så får vi tillbaka texten och det vi får tillbaka då, det är ju det här. Ja. Typ. Typ. Inte så fint färgkodat, nej. Det är ju bara editorn som gör det. Men det är ju bara men alltså det är inte rätt URL heller. Nej, okej. Men det är ju i alla fall det, är det som text kommer att innehålla. Det är alla HTML som representerar källkoden så att säga, som webbläsaren använder sig av när den ska rendera ut en sida då. Så vad gör vi då med den här texten då? För jag menar, visst, jag kan ju börja bearbeta den här texten och börja leta efter substrings och allt möjligt sånt här. Men nej, det gör jag inte. Utan istället så använder jag mig av någonting som heter JS DOM här. Och det här finns det jättemånga olika. En del har varit populära genom åren och har liksom blivit mindre populära med tiden. Det är väl den här som... Vad jag förstår i alla fall är den som är i ropet just nu och har varit de senaste åren. Just
därför att det är enkelt att använda sig av selektorer. Ja, för tittar jag på den där förledet du har där i form av doom.window.document så känns ju det där väldigt, väldigt bekant. Förutom att vi brukar inte skriva doom där, så jag misstänker att doom där är, kommer... Ja, just det, det är det du har skapat där, ja. Precis. Aha, så då instansierar man ett objekt då av typen JSON och skickar med texten som den ska så att säga ska tolka och bygga upp en domstruktur av. Och sen så när det är väl gjort så då kan vi använda oss av query selector all och ja, vet ni hur man selekterar ut element på en webbsida så färdigt. Precis, för då. Och i det här fallet så är jag intresserad av alla HRF-ar, men bara sådana som är externa. Så därför så måste en HRF-en inledas då med HTTP eller HTTPS. Ja, man kan säkert skriva det här på ett slugare sätt som man bara kan sätta dit ett S där och eventuellt ska det finnas det eller inte. Men. Det är ingenting jag klarar av att lösa i hastigheten. Nej, och jag menar, vill man träna, testa det där, så det går ju att testa det här givetvis, men du skulle kunna gå in på webbsidan och bara skriva en CSS-selektor och färga det rött, så ser du liksom vad som händer direkt och sen kopiera den CSS-selektorn in här, så att det går ju att träna på det där på olika sätt. Jag är bara lite nyfiken innan vi går vidare, den här JS-DOM där, kan vi utgå ifrån att den alltid lyckas på samma sätt som en webbläsare alltid lyckas tolka det man skickar in som en domstruktur? Fungerar den på samma sätt, eller vet du det? Jag tänker om den riskerar att kasta ett undantag. Nej, jag vet inte, Johan. Jag har inte en susning. Skulle jag gissa så gör den det, att den alltid lyckas och att den använder ungefär samma regler. Men kastar den ett undantag så har jag såklart här ute i app.js en catchsats som fångar det där i så fall. Men jag skulle nästan vara förvånad om inte den bygger på Blink eller någonting som används i liksom... Jag vet inte, jag menar, det är ju ett öppet projekt. Ja, det är ju bara att gå in och titta hur de gör de där sakerna om man ska grotta ner sig i det där. Men det som jag får ut här i alla fall, det är ju någon typ av samling, va? Node list. Och sen ser det ju lite lustigt ut här, node list av element står det ju där. Ja, och det är ju precis som vi får när vi kör query selector all normalt sett. Ja. Men det där duger ju inte eftersom jag vill använda mig av en array i JavaScript, så därför så har jag ju array from här nu som gör om det här. Just det, för objektet. Vi kommer ju ihåg sen förra kursen då att node list inte är en array. Och då kan vi inte använda iteratorfunktionerna map till exempel. Nej, och det är ju den som jag är intresserad av att använda här, för det är det enda som jag är intresserad av här och det som jag får tillbaka här, det är ju just anchor elements. Alltså de här A-elementen då. Och det enda som är intresserad med A-elementet är HRF-värdet. Så det är det som jag plockar ut här. Så det som jag får ut här helt enkelt, det är alla länkarna. Precis. Och där är det ju som så att HRF måste ju finnas på ett A-element. Så det kan vi ju i princip utgå ifrån att allt gör, även om den kan vara tom i vissa fall. Men... Ja, och det kan jag göra, men då träffar vi den inte. Ja. Eftersom vi ser ut på selektor som vi har gjort. Japp, precis. Och sen sorteras det där. Det är det som händer där. Sen så är det ju så här att en sida kan ju faktiskt vara som så att flera A-element har samma HRF. Det är ju ganska vanligt till och med kanske. Ja, de vill jag inte ha. Jag vill ju ta bort alla dubbletter. Det kan man göra på jättemånga olika sätt. Det här är det absolut enklaste sättet idag att göra det här, tycker jag i alla fall. Det är att vi använder oss av något som en samlingstyp som heter set. Och den finns inbyggd i Node då, ser det ut som? Den finns inbyggd, det är en del av JavaScript. Till och med det, ja. Ja, så är det bara att skriva MDN set så kan man nog få reda på ett och annat runt omkring det här. Set kan bara innehålla unika värden. Så skickar jag in en array som innehåller 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Så, så när jag kör en set på det här, då kommer jag bara få ut 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Smidigt. Alla ettorna, liksom alla dubbletter av ettor, alla dubbletter av tvåor, treor och sånt där, har magiskt försvunnit. Då slapp man ju skriva en algoritm för det, för det lät lite jobbigt. Ja, det
är det ju såklart. Och det här är rätt vanligt att man vill göra. Man vill säkerställa att vi har unika värden. Mm. Så lägg sätt på minnet. Sen har jag ju missat att kommentera här i min lösning olyckligtvis. Mm. Men det finns kommenterat på ett annat ställe där vi använder det snart. Jaha, det kanske det gör. Kanske, ja, men just det. Det är därför jag inte har skrivit en kommentar här. Jag tänkte inte på det. Ja. Mm. Men det där har ni skrapan. Mm. Det är det här som skrapar saker och ting. Ja, för då har vi fått ut de här länkarna som fanns på den här URL:en i alla fall. Sen angropar man ju extract links flera gånger då, givetvis eftersom vi hade flera länkar. Va? Där kan man ju fundera lite om man vill ha en snabb skrapa eller om man vill ha en långsam skrapa, tänker jag. För att och hämta ut länkarna här är väl ingenting som... Det är ju inte som så att länkarna i den andra URL:en, att den andra URL:en vi skickar in bygger på vad vi får för resultat i den första URL:en. Utan de är ju helt oberoende. De ska ju bara göra exakt samma sak. Så här borde det finnas möjlighet att göra saker parallellt, tänker jag. Japp, och det är precis just det som sker också. Men det ser vi ju inte röken av här. För här är det liksom en ögonblicksbild egentligen av när vi skrapar en URL. Mm. Men vi ser ju andra sidan att den här extract links, den är också synkron i det här fallet. Och det är ju för att vi använder oss av till viss del då fetch är det ju och lite annat här. Men den är, det bör man ju vara medveten om att den är asynkron. Mm. Och det, jag menar, skriven i en funktion vars uppgift är att hämta någonting över nätverket, ja då ska den vara synkron. För att vi vet att det där kommer ta tid. Vi vill inte låsa upp tråden där. Men själva det som är skraperiet. Sen det som återstår i vår application-klass här, det är ju liksom ta hand om det här datat och hantera det ut efter de så att säga, affärsregler som vi har ställt upp för den här uppgiften. Mm. Som till exempel att det inte får förekomma några dubbletter. Det ska skrivas ner på i en fil som heter någonting specifikt som vi har skickat in och så vidare. Och det är det som egentligen som återstår här nu då, det är just göra de bitarna i application. Och vad innehåller application här nu då för någonting egentligen? Om vi nu tar det steg för steg här så kan vi bara kika på det innan vi tittar på innehållet i de olika medlemmarna här. Ja, vi har en klass application. Vi har ju såklart en konstruktor. Vi har någon getter och vi har någon setter här nu för URLs. Mm. Vi har en run-metod. Vi har någon semi-privat metod här. Alltså det vill säga att den här är inte tänkt att man ska använda sig av utanför klassen. Utan det är bara en intern angelägenhet här egentligen. Här. Så den heter read persistent links. Så förhoppningsvis så förstår man vad det här innebär bara nu. Utifrån namngivningen. Om inte annat kan man läsa din kommentar ovanför. Om inte annat kan man läsa kommentarer. Men det är, jag vill bara passa på återigen att trycka på att det kan vara smart att namnge sina metoder och variabler, sina fält och vad det nu är, egenskaper och vad det nu heter på ett bra sätt. Mm. För man behöver inte skriva så himla mycket kod innan liksom det ska soppa till i skallen på en. Så beskrivande namn är en fördel för alla. Koden blir i stor utsträckning självdokumenterande också. Vad är det för någonting som händer i konstruktorn då? Ja, vi tar hand om argumenten som skickas in här. Och så de här parametrarna de tilldelas ju då till de här egenskaperna. Data source finns det ingen anledning, tyckte jag i alla fall, att validera på något sätt. Så den finns där. Men däremot har vi ju då URLs här. Har vi ju en getter och en setter för. Så i setten så bär det valideras saker och ting. Vi kontrollerar så att man verkligen har skickat med några sajter som ska skrapas. Det är det första. Och sen så är det ju... Om jag bara får kommentera det där. Det kanske inte står i uppdragsbeskrivningen att du måste validera inkommande URL eller någonting. Men nu börjar det bli liksom, i de första uppgifterna kanske vi har varit ganska tryckt på det där liksom, speciellt i den första examinationsuppgiften, men det där är ju krav som vi kanske inte skriver i alla fall, men ja, då kan man ju börja ändå fundera på sådana saker, kan jag tycka nu. Ja, jag menar så där, varför är det smart att huvudtaget undersöka om vi har skickat med någonting här och
Varför är det smart att undersöka att vi troligtvis har skickat med giltiga URL:er också då? Ja, varför försöka göra en fetch på någonting som inte i slutändan är en URL alltså? Nej, då kommer det bara att tajma. Då liksom, ju tidigare vi upptäcker felaktig indata och kan hantera det, desto bättre är det. Mm. Och det är det som är bakgrunden här. Så kontrollera att man har huvudtaget skickat in någonting som går att skrapa, och sen så med hjälp av den här validator och undersöka, är det här verkligen en URL eller inte? Och är det en URL så fine, bra. Då tar vi och sparar undan dem där i en semiprivat egenskap här. Mm. Det är det som händer i setten. Och i getten så det enda som sker här, det är att vi returnerar en kopia av vår array med URL. Jag har alltså inte valt att skriva så här, för då är det meningslöst att ha den semi-privat, för då returnerar vi ju en referens till arrayen som vi vill skydda. Känner vi också igen från första examinationsuppgiften i 025? Eller andra. Så därför så skapar jag en kopia på ett enkelt sätt här. I det här fallet så blir det inte så många. Jag menar, hur många URL orkar en användare skriva? Nej. Egentligen, jag menar, det är inte hundratals. Nej, det är frågan det är inte ens tiotals. Nej. Och skulle det vara fallet, då hade vi nog skrivit om den här och gjort så som jag var inne på redan i början här, att vi kanske hade en fil med URL som vi hade fått läsa in i så fall. Vi hoppar över run tills vidare, och så hoppar vi ner till read persistent links. Den här synkron, eftersom vi ska ta och läsa ifrån en fil, och det vet vi aldrig hur lång tid det tar. Så det här är en asynkron historia då. Den är promisifierad den här också, eller den returnerar ett promise read JSON. Och den här finns alltså i FS Extra. Går ni in i Node-dokumentationen här så kommer ni inte att hitta någon metod som heter read JSON. Där finns det möjligtvis något som heter read. Men här har man lagt till så att vi kan få JSON tillbaka direkt. Det ser lite lustigt ut, kanske. Read JSON och sen så datakällan här då. Och det här är ju sökvägen då till den där filen, om den nu finns. Och finns den filen? Ja, vad jättebra. Då öppnar den filen och så läser den in allting och så får vi tillbaka JSON här ju. Men du drar lite nytta här av, ser det ut som att det här är ett promise den returnerar genom att du använder precis den här catch-metoden då istället för att lägga det här och kapsla in din try-catch. Ja, en slö programmerare. Det som jag gör här helt enkelt är att, vad händer om vi inte har den här links.json då? För det är ju en tom katalog. Mm. När ni påbörjar övningsuppgiften här då, så det som händer helt enkelt, lyckas den inte läsa från en fil här nu då, beroende på att filen inte finns eller någon annan anledning, så kommer det att kastas ett undantag. Mm. Och kastas ett undantag, som i vårt fall då, skulle jag vilja säga med 100% säkerhet, kommer det enbart att bero på att filen inte finns. Då kan jag fånga det felet. För är det som så att filen inte finns, vad vill jag göra då? Jo, det enda som jag vill här göra, det är att jag ska returnera en tom array ifrån den här funktionen. Och det är det som står här helt enkelt. Att, inträffat fel här nu då, jag bryr mig inte om felet, se till att returnera en tom array bara. Och det är ju ganska smart då att använda helt enkelt den inbyggda felfunktionen som en väg i programmet som vi förväntar oss inträffa. Det har ju varit lite svårt tidigare, men jag menar, hittills har vi alltid haft typ console error eller någonting sånt där som talar om att det har gått fel. Mm. Men ibland är det ju faktiskt som så att vi kan så att säga rädda upp situationen om ett fel inträffar. Det här är ju ett exempel på det. Att är det som så att filen inte finns, då ska vi ta och returnera bara en tom array. That's it. Och det är det som händer. Jag hade kunnat skriva om det här med en try catch-sats också, såklart. Men i och med att jag inte hanterar felet där på ett okej sätt för ESLint, så har jag varit tvungen att stänga av saker och ting. Nu vet jag inte om ni får göra det, vad jag får säga det. Men här har jag i alla fall talat om att, då,
Eslint, du behöver inte bry dig om liksom, att hantera node handle callback error, för den tycker inte att jag har hanterat det här Eslint alls. Okej, ja, ja. Okej, så vi läser upp JSON. Så självklart ska vi kunna skriva det där också. Då är det inte konstigt att vi använder oss av write JSON här. Och var någonstans ska vi skriva? Vad ska vi skriva? Och sen så ska det vara lite snyggt också. Så då ska det vara 4 stycken spaces så fort som vi behöver indentera. Okej. Det är det som den där spaces får göra. Ja. Och det är återigen, får man ju läsa dokumentationen hur den där write JSON fungerar egentligen. Men det är rätt så vanligt, alltså så fort som vi jobbar med JSON på det ena eller andra sättet, att man kan styra hur det ska formateras om man vill ha det lite prydligare presenterat. Men har vi liksom de ingående komponenterna då, och sen har vi liksom där vi syr ihop allting här i run. Och det som vi gör först och främst här, det är ju read persistent links. Okej, då läser vi upp våra länkar som redan har skrapat. Eller får vi tillbaka då en tom array då, om det visar sig att vi inte någonsin har kört den här applikationen, så vi kanske inte ens har en link JSON-fil i datakatalogen. Okej, okay. Lägg märke till namngivningen här också. Det här är ju inte länkarna som vi får tillbaka här faktiskt, utan här är det ett promise. Vi får bara ett löfte om de här länkarna som finns på den här filen. Så efter att den här har anropats, eftersom den är synkron, så returnerar den omedelbart ett promise, och det promiset lagrats undan i den här konstanten. Så då fortsätter man med nästa sak här, och det var ju själva skrapdelen då, det som redan tittat på. Så då instanseras ett objekt här nu då, typ en link scraper, och sen så används link scrapen för att skrapa samtliga URL som man har skickat med som argument. Och återigen här, vi får inte tillbaka länkarna här, utan vi får tillbaka ett löfte om länkarna. Så därför så sparar jag på med det här promiset också. Sen så måste jag vänta på att alla de här har resolvat. Det är roligare att säga det på kalmaritiska. Ja. Vad heter resolvat på svenska? Jag vet inte vad det heter, Johan. Jag brukar vara petig med sånt där, men det där har jag inget bra ord för. Men med hjälp av promise all så kan jag skicka in en array med alla mina promise som jag vill vänta på. Och sen när alla de här promiserna är färdiga, alltså, det är inte bara ett löfte längre, utan vi har fått tillbaka våra länkar, då resolvar promise all. Och vi får tillbaka alla våra länkar i links. Jag hade här kunnat tagit och skrivit till exempel await här. Men då hade det inte varit ett promise här längre, utan då hade det faktiskt varit länkarna som jag hade fått tillbaka. Mm. Jag hade kunnat nu ska jag nog inte göra det här, men ponera här att jag kunnat göra det här async och sen await. Då hade jag fått det. Men liksom då hade det börjat blivit ett program där vi hämtar först länkarna. Och vi kanske har gjort det här jättemycket. Det kanske är 1 miljon länkar liksom att läsa upp. Det tar sin lilla tid. Och först därefter så besöker vi alla URL:erna och hämtar den informationen. Men genom att göra på det här viset då. Men det... Så kör vi igång och läser textfilen. Vi kör igång och läser och skrapar från alla de här länkarna samtidigt. Och sen så väntar vi på att alla har gjort kanske 3 saker parallellt här. Så som argumenten ser ut som vi skickar in här. Ja, det är väl inte egentligen konstigare än vad man funderar kring alla julklappar man antagligen sitter och beställer på nätet just nu. Det är ju inte som så att jag beställer en julklapp. Och så väntar jag på att den kommer och sen så går jag och hämtar den och så beställer jag nästa och håller på sådär. Då får jag springa till posten eller till utlämningsstället 10 gånger. Utan det är ju smidigare att bara beställa ett gäng grejer och sen så går man och hämtar allting i en batch när det har kommit. Nu blir ju inte utlämningsställena så glada om man gör sådär kanske och låter det ligga. Men
Well. Då kan man få påminnelse om också. Ja, precis, de vill ju att man ska hämta det där så fort så det bara går nu med. Men det är ju samma, det är samma, precis samma teori, att kan vi göra saker och ting parallellt, varför inte göra det? Slutresultatet kommer fortare helt enkelt. Ja. Nej, jag är lite osäker på varför jag kör flat här nere, men det måste jag nästan faktiskt titta på varför jag gör. Där har du fått ut alla dina länkar då, i en array och sen... Då har jag fått alla mina länkar här, ja. Ja, i... Och de just det, är... det finns ju flera länkar. Det blir en, ja, vad man kallar en matris det här. Alltså att vi har, ja, en där första elementet i den här arrayen innehåller i sin tur då andra arrayer med alla de länkarna. Och det här, ja, kallar man en matris. Så det här är alltså en array med arrayer? Ja. Så links är en array som innehåller tre element. Varje element i sin tur är en array. Men nu vill jag ha alla efter varandra. Ja. Och där brukar man säga att man ska platta till det här helt enkelt. Sen några år tillbaka så finns det ett kommando som heter flat. Som är användbart i det här fallet. Ska vi bara se här, links. Links ser ju ut sådär. Sådär va? Mm. En array av arrayer. Där det, ja, är 17. Och men kör vi då links. Ja. Dot flat. Oj, ska stå rätt också. Flat. Vi ser ju där 41 flats. Plus 17 plus 26 länkar har vi ju då totalt. Mm. Men jag är flat här nu då. Så då har vi helt plötsligt en array med 84 element. Mm. Så då kan man väl kanske lista ut då. Kanske att 41 plus 17 plus 26 blir just 84. Mm. Så borde det. Ja, och jag undrar hur många dubbletter som den här innehåller. Då kan vi använda set, va? Då kan man använda set, så då kan man använda new set. Links. Oj då, jag skulle ta och destruera den där också. Och det gör du helt enkelt för att du vill göra en kopia på den då. Men i det här fallet kanske inte hade spelat någon roll. Alltså just i watchen här. Och tydligen så var det ett gäng dubbletter. Ja. Men nu ser vi här att vårt set innehåller 46. Mm. Så nästan hälften var dubbletter faktiskt. Ja. Men det är inte så lustigt, det har väl inte hänt så mycket på de här sajterna som, nej, jag har testköpt. Nej, men och det är ju ganska vanligt att man har en, om man tittar på sajter, att man har någon form av länklista kanske som är en upprepning av det som står i löptexten. Det är ju inte helt ovanligt. Så det är bakgrunden till vad det är för någonting som händer efter att vi har fått tillbaka våra länksamlingar här. Mm. Vi plattar till dem och sen så tar vi bort dubbletterna. Det är det som händer här egentligen på de här på den satsen helt enkelt. Mm. Och då har vi vårt underlag färdigt, klart. Så då skriver vi ner samtliga länkar här nu. Vi skriver över alltså den existerande filen. Så vi lägger inte bort. Nej, vi lägger inte till utan vi hämtar in, slår ihop alltså, och ja, skriver precis. Över. Ja. Ja. Och där gör du en kopia till då, men det är det får vara lite extra noga här så att du inte... Nej, men det där har att göra med att det är ett set det här. Det är inte en array. Nej, det är ingen array så du behöver göra om det. Nej, så då vill jag göra om mitt set till en array. Ja. That's why. Vad bra. Och då får vi det ner där i JSON-filen och så är man klar med den där uppgiften. Och ja, här har vi egentligen... Nästan alla verktyg tänker jag, nästan alla, för det finns lite inbyggda svårigheter i den här examinationsuppgiften då som man kommer att stöta på. Men det här är ju modellen egentligen för att lösa examinationsuppgiften, ja, väl? Alltså det är definitivt någonting att börja och utgå ifrån, liksom att förstår man vad det är för någonting som händer och sker i extract links här, respektive get text, då har man
kommit en rätt så lång bit på det. För det är den här tekniken man kan använda, såklart. I det här fallet så bygger lösningen på att jag använder JSDOM. Hade jag använt Puppeteer eller någonting annat här så hade det ju såklart sett annorlunda ut, men skrapat hade det blivit i alla fall. Mm. Och tittar vi på examinationsuppgiften så vet ju både du och jag att det finns ju vissa fallgropar inbyggda i den där. Ja. Det görs lite. Det är viktigt att man tittar också på det här med HTTP-statuskoder. Vad är det som händer? Sker det redirects till exempel? Ja, då måste man följa den här redirecten. Ska man ha inloggning, då får man börja fundera på det här med att skicka cookies skicka med en cookie så att man inte glömmer det och lite sådär. Det finns lite så här inbyggda klurigheter. Ja,